Tar launchen rakt fram. Sen tar vi Cynthias rum då. Är det någon fight här, då skiter jag det. Just nu. Varför det så verkar inte vara det. Vi dräpte ju alla tre här. Oj, jag sprang lite för långt. Yay, it was too late. Det var fel rum. Det är någon som har fest där inne. Okej, okay, då... Ropa bort den. Ta tillbaka den. Behöver hitta så satans mycket pistolammo här. Kolla klocka. Ja, vi kör vi Return All Gods. Vi kör Cynthias rum här uppe då. Det är någon jävel som röjer om åker inne. Jag bara kolla att inte Achti ville prata med mig igen. Nej. Det är här. He was underwater. I fucking knew it. Adam? Was Cynthia into civil engineering? Where's the goddamn dam? Okay, det verkar lugnt här för stunden. A power station. Everyone needs a hobby, I guess. A lantern. Was Cynthia using it for protection? Did she know about the dark presence? I feel like I'm missing some context here. Nej. I'm guessing the woman in this photograph was not Cynthia's favorite. Alltså som geten är ju på exil i Norge så är det ju inte sällan han besöker svensk mark. Nej, han tror han firar med någon vän. I Norge faktiskt, om jag säger så. Tours are romantic, huh? Här hemma var det bara svärföräldrarna och farsan då. Så det är lagom mängd om man säger så. I found something when I was down the newspaper article about Tom, but I call... Hon har skrivit dig. Tom and I forever. The dark presence uses people's memories, their fears to corrupt them. Yes. Anger's remorse. By old gods of jag minns inte när jag firade jul senast med geten faktiskt. Cynthia would deal with the nasty Anderson fellow, Tor, always poking people with his hammer. He had it coming. He had it coming. Nej, jag bara tänker, jag vet inte när det senaste var. Vi firade jul senast. Ja, nu flashar den ner. Vi hoppar väl in här och kollar då. Cynthia was close to someone named Thomas Zane. Who is he? Tom was back. Tom had enemies. In a fancy hotel. Just his imagination.
The nightmare started to creep in. Cynthia Weaver smiled. An old flame. Maybe Tom was taken. Use the record in the jukebox. Det har varit väldigt, väldigt för lugnt överallt. Alltså det har varit för lite mobs här. Jag antar jukeboxen är väl här någonstans eller? Jag antar att det händer något skit, bajsskit snart här. Ah, shut the fuck up. Då har vi. Oh no. Det har ju blivit något bugget med ljuset så här, när man flashar. Jag ser ju... Jag ser vattnet. Come on! No, get up! Got her. Vore kul att gå ut utan någon vidare med geten. Jag är så här. Jag vet inte om folk kan kalla mig tråkig eller något sånt där. Kanske jag sitter och lyssnar. Who knows. Jag är ju så här. Jag tycker han är lite för extrem hur han uttrycker sig. Han är väldigt kunnig och duktig och påläst och allt sånt där. Men jag tycker i hur han uttrycker sig, så uttrycker han allting är så här svart eller vitt. Det finns liksom ingen mellanläge, det finns ingen gråzon, svart eller vitt. Och då blir allting så extremt hela tiden, åt ena eller andra hållet. Beroende på om man tycker om åsikten eller inte tycker om åsikten. Och för mig så är det så här att jag försöker liksom, även om jag har min åsikt, vad jag tycker, så försöker jag ha, när jag pratar med folk en dialog som kanske inte tycker likadant, försöka se... What the fuck was that? Oh! Trusano hosted with 9 viewers! Grymt! Fan, det där ljudet har jag aldrig hört förut. Det är på kick. Fan vad grymt. Tjena! Trusano. Är det som man säger? Hur står det till? Tjena allesammans, så kommer Trusano. Lucky Hemp. Här sitter jag och svamlar lite med fyllemaggen på Twitch. Och så kommer ni på kick. Grymt att höra. Hoppas ni har haft en trevlig jul allesammans. Whoop, whoop. Och lite oväntat. Fan, då vet jag det ju. Jobbet när man sätter upp så här notifikationer och sånt här, så vet man inte ens hur ljud låter och grejer. Så bara, det blir surprise. Hoppas allting är bra med er som kommer här. Nu har inte jag satt upp några notifikationer tror jag för followers och grejer där. Men grymt. Tack allesammans som kommer titta in. Jag skulle precis slå på jukeboxen här, så det var väldigt konstigt. Jag tänkte att den spelade av sig själv, men nu ska ju Old Gods of Asgard, som man säger. Jag är lite ny här på Kick. Jag streamar ju på 3 plattformar samtidigt numera. Jag var ju förut på Twitch, men sen har jag hittat en add-on i OBS så att jag kan köra på Kick, Twitch och YouTube samtidigt, om man säger. Ja, vad grymt. Välkomna allesammans. Hoppas ni... Här är jag, vet du.
Är det någon som har spelat? Alan Wake 2 eller? Du har haft en bra. Och ju, härligt. You're a fan of Lucky Hemp. Okay, is it English for you, Peep24 Radio? Or what? Or do you understand a little bit Swedish? A little bit, okay, okay. I think I'm at least decent in English, so search out it should be fine. Yeah. Okay. Det här spelet är... Om ni inte har spelat det här spelet så är narrativet... tack detsamma, Trusano. Tack för... Ja, Raiden heter det där. Men tack för att du hostar min kanal. Fan vad fett. Jag bugar och bockar. Få en fortsatt trevlig jul. Jag får se vilka dagar jag streamar den här veckan. Det är ju julledigt. Man får ju se. Man måste umgås lite med familjen emellanåt också. Men ni får ha det bra. Fett tack. Tack samma. Tack. Jag ska inte bli så långvarig heller här. Jag känner att jag också behöver gå och lägga mig. Lillgrabben vaknar ju på... oftast vid 6 på morgonen. Det är sant, det är sant. Bra, härligt. Det är kul när det är man hjälps åt så här och kommer bra. Jag måste börja hosta. Jag måste kolla in dig också. Trusano, självklart. Gone too soon. This isn't real. Nope. Fuck this place. Kan man ju uttrycka sig. Ska vi kolla korridor 1 först då? Du hostar Trusano. Ja, alltså... Jag har ju streamat hyfsat länge och allt sånt där och grejer. Och jag har ju min lilla grupp som brukar kunna titta emellanåt och grejer. Och har väl lärt känna varandra ganska bra, men jag bara tycker att det är så svårt att få nå ut till folk egentligen. Marknaden är så här liksom overflow. Beware of the drowned lady. Vänta, jag springer i cirklar här kändes det som. Och det finns ingen... Är det klart det inte finns någon karta här? Jag har inte hittat någon karta. Am I going in circles? Okej, beware the drum lady. Okej, vi ska inte in i ettan. I korridorer alltså. Nu kommer vi komma ut på en gång. Nu är tvåan stängd. Jag brukar försöka hjälpa de som hjälper mig, typ sådär. Det är svårt att komma igång i början. Alltså, det är det ju, men nu har jag hjälpt på ganska länge. Men det är faktiskt svårt att nå ut och grejer. Alltså, ska man använda sociala medier? Fan, jag är ju en gammal gubbe. Jag har fan inte tid att hålla på med såna där grejer och lära sig och förstå algoritmer och bajskorvar och sånt där. Liksom. Det är bara, jag bara kör på. Jag är en gamer, liksom. Uh-oh.
Det här spelet har inte scares på det där sättet att de hoppar fram så där som i typ Resident Evil eller andra så här zombiespel och grejer, Dead Space och sånt. Utan här är det mer lite psychologiskt. Du tyckte du var gammal. 30. Det är ju ingen ålder. Jag har spelat tv-spel längre än vad du har levt om jag säger så. Kan vi inte bara köpa dritt här då? Tjena Sickermord, jag är alltid 25. Men det brukar... Jävla... Det har nog blivit någon bugg med grafisk med lamp... I'm forever young in my mind, om jag säger så. Här uppe är jag alltid typ 20-25, även 12 ibland. Kort och gott. Aha, du får locka hem. Men jag brukar också säga att jag alltid är 25. Jag blir aldrig gammal i sinnet. Det, jag måste nog säga... Jag är 43. Och det kanske syns på mitt blonda skägg. Who knows? How you doing? Nope. Och mitt första spelminne är från 85. Bara så ni vet. Du slutade räkna när du passerade 40. Precis fyller man. Men alltså, så länge man är i sinnet här och här uppe är ungdomligt av sig, så har jag märkt att det inte spelar någon större roll. Och sen när jag skaffade barn och grejer och märkt nu när dottern har kommit upp lite till åldern och börjar gå mer i skola och träffa sina vänner och man träffar andra, hennes vänners föräldrar när de ska leka och allt sånt där. Så inser man hur många vuxna som är jävligt tråkiga utav sig. Alltså, de är så här stela, det ska vara så ordentligt, det ska vara så mesigt. Jag bara tycker att, vad fan, så där såg jag på mina föräldrar när jag var barn. Liksom att det ska vara liksom lite ordningsamt. Farsan var ju ändå helt okej då. Liksom att ordningsamt, ordentligt, det ska vara liksom på ett visst sätt sådär grejer. Medan jag är så här, vad fan, det är inte så jävla noga. Hula bandola liksom, alltså... Ha lite, vi ska ha kul, fan. Det är det viktigaste, ha roligt. Jag orkar inte lyssna på det här bankandet här, så att vi måste väl... Ja, skönt att jag gick in här och öppnade den här lilla kylväskan och då slutade bankandet. Det var någonting där i, jag tyckte att det var någonting där i. PC! PC, PC, PC. I det här fallet med en Xbox-kontroll. En Xbox 360-kontroll som är faktiskt kablad, om man säger så. Köptes. Vi ska se om det står några år på den här kontrollen. Den har jag haft länge, den här. Nej, det stod ingen datum på den här. Jag har haft den här väldigt, väldigt länge. Den funkar väldigt, väldigt bra till datorn, bortsett från att den inte har några så här vibrationer och grejer. Men jag skiter. Jag orkar inte hålla på att blåtanda in någon annan typ PlayStation 5-kontroll och så här DualShock 4 och sånt där. Jag vet. Det är PC. Thanks Peep24, look that you tuned in. Thanks for everybody that followed and started looking. So thank you for tuning in and good night and have a good night's sleep. Jag brukar bara, som alla som har kommit och tittat där, jag brukar streama normalt sett när det inte är jul eller ledighet sådär, 5 gånger i veckan. Jag kör måndag, tisdag, onsdag, fredag, söndag. Brukar alltid komma igång runt 10 snåret ish ungefär. Det är ju då när man har nattat barn och allt sånt där, ni vet. Alla sådana här viktiga sysslor. The wall just disappeared. The light did that? Yes.
Jag kör på här för fullt och fulla muggar. Kan vi, hur får vi det där batteriet av? Hur får vi batteriet där? Vad svårt det är att plocka upp vissa saker. Vi har väl... Ja, vi borde kunna plocka upp det där batteriet. Vi borde kunna plocka upp det där batteriet. Det här, nu. Hittar jag någon vinkel. Där, där. Där. Det är svårt att få ett jobb när man passerar 40. Ja, jag hoppas att jag slipper erfara den erfarenheten, alltså slipper uppleva den erfarenheten om man säger så. Nu, jag är ju som sagt 43, har jobbat länge på mitt företag. Så det är väldigt många de måste varsla innan jag på något sätt kommer iväg. Har ett väldigt avkopplande jobb ändå. Skrivbord, tjänsteman liksom och sånt där och det, så att det är... Det är mycket som är skönt. Har du aldrig spelat detta spel, Lucky Hemp? Okej. Okay. Jag vet inte om det är på rea. Alan Wake 1 kom 2010. Remastern kom för något år sedan. Jag säger så här. Spelet narrativt, alltså hur storyn berättas och allt sånt där. Fantastiskt. Jag älskar det liksom. Stämning, atmosfär, hur storyn berättas och sånt där, både Alan Wake 1 och Alan Wake 2. Själva gameplayet är överlag när du möter fiender. Du lyser med ficklampan, du skjuter dem. Lyser med ficklampan, du skjuter dem. Kontrollen är känns standardmässigt ut om man säger så, hur man styr karaktären och det. Så att själva gameplayet, karaktär, skulle jag vilja säga är standard, medan själva storyn och hur den berättas och allt sånt där och stämning, top notch. Som det här då. Och det här spelet släpptes i november i år tror jag. Ja, nu är vi tillbaka här. Jag trodde jag skulle kunna ta upp lyktan den här gången. Här är ju blockat höger. Du har bara PlayStation 3, du har inte rört på länge. It's a loop, like the others. I need to reach the center. Var det där loop 1 då, eller? Loop 3 är öppen nu, eller 3:an är öppen här. Cynthia. Beware of the drowned lady. Ja, vi kör en till då. A dead end. Ja, just det, jag gjorde det. Jag har faktiskt PlayStation 3, min PlayStation 3 är här bredvid mig. Med femman, med PS4an, med Wii, med GameCube, med Switchen, med Xbox 360. Jag har skippat Xbox One och senaste Xbox S och X. Det blev en högersväng plötsligt här. Here again. Ja, vi kör samma loop igen här då. Se om vi kommer tillbaka. Annars är det en högersväng som gäller där. Beware of the drowned lady. I keep ending up back here. Ja. Då ska vi. Det här är bara solo play. Single player. Vad jag känner till i alla fall. Om jag säger så. Om jag säger så.
Nu tyckte jag att vi hade en sån här handtag på väggen igen som gör att säkert väggen försvinner. Locked. The key has to be nearby. Okej, okay, vi switchar den där så hoppas vi att nyckeln kommer då. No! Ah, vänta! Ja. Nu kanske vi hittar nyckeln här och sen kan vi ju stänga av den där igen säkert. Och... tänker jag då, men... fanns ju ingenting här då. För den förra kunde man ju dra ner, precis. Nyckel. Rifle ammo. Okej. Okay. Rifle ammo. Låst. Jaha, vi har ingen bolt cutter ännu. Det här är ju lite... om vi kollar... vi verkar ju... ah, kolla en bolt cutters! Där har vi en bolt cutters! Ah, okej. Vi kommer komma vidare. Vi kommer hitta en bolt cutters här snart. Du har bara kört Alan Wake 1, inte 2an. Alan Wake 1 är bra faktiskt, bortsett från gameplay. Nu lyser det väldigt där bortåt. Hur ska vi hitta någon nyckel här någonstans då? Men vad är det med... där hittar vi nyckeln, tool cabinet. Har vi en sparplats här också eller? Nej, det är bara upplyst. Fan också, jag skulle vilja en shoebox eller vad är det jag skulle säga att jag skulle vilja ha. Mhm. Oj. Kolla nu, vi är heal. Bears. Det är ingen mening med att... oh, vi kör en heal. Vad tyckte du om Alan Wake 1 då? Det ser ut att vara någonting... nej, vad är det där? Det ser ut att vara ammo, va? Men inte en fler, va? Eller är det en fler? Kan vi ta discard? Det är två vi discardar då i sånt fall. Ja, schysst! Vi kolla, vi har ingen karta så. Är vi då ploppar vi. Men nu ska vi ha bolt cutters. Straight. Ja, jag gillar detta just precis som i det här spelet, narrativt hur det är. Nu får man vara beredd på att någonting creepy kan hända här. Kolla, en bolt cutters! Nu kan vi ju låsa upp hur mycket grejer som helst i spelet här. Mm.
Big Bertha kommer ut här. Oh shit! Got her! Got her! Okej. Okay. Vi låter det där vara orört då. Okej, det här känns rätt väg. Det är synd att jag har fått någon PC-glitch här, att mitt ficklampan inte lyser som den ska. Vi kollar läget lite snabbt vidare här och vad som potentiellt kan finnas, eller om det tar... Grymt, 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 ingen loop. No power! Okej. Okay. Nej, ner hela vägen. Bamsex! Nu är Twitch här. Jag vet inte, då jag måste kolla. Varför har jag två olika ljud? Det ska ju bara vara raid horn. Whoop whoop! Bamsex! Tack för raiden! Läget då? Läget då? Rip Nora. Nu är vi tillbaka här igen, återigen. Och nu den lilla liksom... vad hette det? Tidningsutdraget är borta. Hur går spelet? Jo, men det går bra. Sakta men säkert. Lugnt och metodiskt. Jo, men det är framsteg här. Det är rätt grymt faktiskt. Back again. Gotta go deeper. Men allting är ju inte direkt lika här. Har du spelat med? Har du spelat då? Har du spelat själv då? Någon utav er som kom då? Som har någon åsikt om spelet? Jag tycker spelet är... Gameplaymässigt är det väl sådär, men storymässigt, narrativet. Superskönt. I need to go deeper.